idag ska jag leta saker second hand till bröllopet. Som ni vet så är jag på jakt efter champagneglas, lite tallrikar och lite andra små saker som vi behöver. Jag är framme på Erikshjälpen nu och tyvärr så tror jag bara att jag kommer kunna besöka en butik idag. Jag skulle egentligen ha kört igår, för då har PMU också öppet. Men jag hade världens tandvärk förra natten. Alltså jag sov ingenting. Så jag var helt förstörd hela dagen igår. Så jag sket i det och tar det idag istället. Men förhoppningsvis så kan jag ändå hitta lite på grejerna här inne. Jag hade ingen speciell tur här inne. Det var väldigt länsat. Alltså, hyllorna gapade till tumma. Alltså, det är ju sommar nu och på sommaren så blir ju folk helt så här loppistokiga. Och har mer tid att åka på second hand och såna här grejer. Så det brukar vara lite tumt under sommaren. Jag lyckades inhandla alla champagneglas i alla fall. Så det är i alla fall något. Tyvärr så är det inget annat ställe som har öppet idag. Så jag kan liksom inte besöka något annat. Jag tror jag ska köra ut till Väla. För jag tror att jag ska kolla på skor. Jag kollade på skor där för några dagar sedan. Men hittade ingenting. Men jag tänker att jag ska dit där igen och kolla igen. För att jag hittar inga skor jag gillar. Så jag vill åka ut och kolla bara och se om jag hittar någonting idag. Jag har verkligen gått igenom varenda butik som säljer skor på Väla. Och jag hittar ingenting. Om jag hittar något som jag liksom så här, åh, men det var fint, då passar de inte. Mina tår får inte plats. Och jag vet inte om min lilltå är jättemycket kortare än alla andras lilltå. Den är liksom så här före, där alltid den här strappen kommer. Så det ser ju förjävligt ut och tån ramlar ut. Och liksom för att alla mina tår ska så här kunna komma fram så långt som de ska vara, så måste jag ha typ storlek 40. Och jag har liksom storlek 37-38 i skor. Som är alldeles för stora för mig. Alltså det går inte bra på skofronten. Jag har kollat igenom hela Zalando, hela Boots, hela Asos, hela Ellos. Hittar ingenting jag tycker om typ. Och sen är jag lite anti att köpa skor online. För jag vill gärna prova dem först för att... Det är så svårt med skor, med storlekar och sånt. Det är jättesvårt att veta vad man ska ha för storlek. Så jag vill gärna inte beställa online, utan jag skulle vilja testa dem först. Så ja, det går inte bra på skofronten. Det enda jag hittade var på skopunkten så här basic nudfärgade klackar med typ så här klack. Och det får liksom vara typ mitt sista... Alltså sista utvägen, om jag inte lyckas hitta någonting så får vi köpa dem typ dagen innan eller någonting. Jag skulle inte vilja göra så, utan jag vill ju hitta ett par skor som jag verkligen tycker om. Om jag nu skulle köpa ett par så här basic skor så vill jag gärna köpa ett par skor i bra kvalitet. Jag kan till och med sträcka mig så långt att köpa ett par klackar i äkta skinn. Bara för att de kommer jag kunna ha livet ut. Och om jag sliter på sulan så kan jag bara klacka om dem liksom. Medan om jag köper såna här plastiga skitskor så kommer de liksom bara gå sönder. Bara av att de står på en hylla. För ni vet sån här plast- eller skinnimitation. Efter några år så börjar det typ smula sig och gå sönder. Så det är ju helt värdelöst. Alltså jag hatar verkligen att nu för tiden så...
gör man inte saker för att de ska hålla, utan det är bara så här slit och släng saker. Så det är så svårt att faktiskt hitta grejer som är gjorda av bra kvalitet. Alltså även så här grejer som är skitdyra är av skitkvalitet. Och nu ringer mitt alarm för att jag ska äta lunch. Men innan jag gör det så ska jag visa vad jag köpte på second hand. En hel påse blev det i alla fall. Men jag köpte 12 stycken av de här glasen. Vi hade ju 8 glas sedan innan. Och vi har ju räknat på att vi behöver, ja, 20 glas. Och de här kostade 8 kronor, så jag tyckte det var ett bra pris. Och de var fina. Jag hittade några skett av de här. Jag tyckte de var jättefina. En liten blå ros passar in med de andra tallrikarna vi har, för min tanke är ju att jag ska blanda lite. Jag tänkte lite så här att jag inte skulle ta dem eftersom det bara var 5 stycken. Men sen, alltså jag tyckte de här var så fina. De här vill jag liksom använda även efter bröllopet. Jag har en svaghet för så här vitt och blått porslin. Alltså jag tycker det är så fint. Det är verkligen, det blir liksom aldrig fult. Jag har fortfarande ont i min tand. Så jag äter bara en bulle. För det är enkelt att tugga. Imorgon så ska jag köra till Trelleborg lite snabbt. För att jag ska ta hand om Sigge lite. För mina föräldrar är borta. Så någon behöver titta till honom. Så jag funderar lite på om jag kanske ska. Alltså jag vet inte om jag orkar. Men om jag kanske ska köra in om Emporia på hemvägen. Alltså jag hatar Emporia. Om jag kanske ska köra in om och se om jag hittar några skor där. Jag vet inte om jag pallar. Vi får se imorgon. Just det, jag fick hem mitt Apotea-paket. Igår så en ny sån här cykelplast. Vi har brunnit av solen, ögondropparna, linsvätskan. Sen så fick jag beställa ett paket till för att jag glömde beställa en slinghätta. Verkligen jättedåligt av mig. Men jag har fått beställa ett till paket från Apotea för att jag fick ju tandvärk. Och då behövde jag köpa sån här typ sån här munskölj som ska vara bra för att ta bort bakterier från munnen. Jag har kört saltvatten nu 2 dagar för att försöka minska på inflammationen. Men jag kände för att jag ville ha något bättre. Så det har jag köpt, och sen så köpte jag faktiskt en ny tandborste. För min eltandborste suger, och jag har behövt köpa en ny flera år. Men ni vet, det är sånt man typ aldrig får sig att göra. Och sen så köpte jag något annat. Värktabletter. För att jag har ont. Alltså jag är så uttråkad just nu. Och så trött. Jag vet inte riktigt vad jag ska. Vad jag ska göra på någonting. Jag håller på att göra lite skyltar till bröllopet. Så här långt har jag kommit. Man ser inte så jättebra. Men tanken är att jag ska klippa ut allting. Och sen så ska jag sätta upp det på väggen här bak. För vi ska ha typ buffén och maten och sånt där. Och så står det då buffé och dricka och sen bar. Så att man kan se var grejerna är. Men vi får se om jag ens kommer använda dem. För om de blir fula så vill jag inte använda dem. Sebbe är på väg hem. Han är till bussen idag eftersom jag hade bilen. Så vi ska mötas upp bara. Och så ska vi gå till ICA och hämta hans kostymbyxor.
Hej då. Jag har suttit och pillat lite mer med de här skyltarna lite efter vi åt. Och alltså jag tycker de är jättefulla just nu. Vi får se om jag kan fixa det. Så här ser det ut. Alltså det är svårt att så här visa för att det är så här typ glitterfärg. Så att det ändrar sig liksom i ljuset. Men jag ska packa ner allt det här. För som jag sa så ska vi ju till, eller vi, jag ska till Trelleborg imorgon och kolla till Sigge, så jag ska ju vara i Trelleborg några timmar. Så jag tänker att jag ska ta med det här och sitta och pilla med det där. Så jag har något att göra. Kolla här, här är en söt en. En söt sovande en. Kan hålla tassen. Hej. Sån. Jättegullig. Men jag gjorde dem liksom så här blåa. Och så lite guld för att det matchar lite tallrikarna och det jag tänkte duka med. Så att det liksom hänger ihop lite. Så jag tänkte att jag vill göra typ någon form av skylt och kanske något typ arrangemang. Med kanske, jag vet inte, med blommor eller typ lite ballonger och sånt på vår dörr. Så att man så här lättare kan säga att det är här det är. Vi får se lite vad jag kommer fram till. Jag är som sagt väldigt stressad för det är inte alls lång tid kvar. Och det är väldigt mycket som händer hela den här månaden utöver vårt bröllop. Alltså nästa vecka så är det ju Bayside. Och vi ska ju gå båda dagarna, både fredag och lördag. Så där försvinner hela den helgen liksom. Lite väl mycket på en och samma gång. Vad ska vi göra? Håller vi? Fuckade honom. Det är de här. Vi var ju och hämtade Sebbes byxor. Kom i en väldigt stor låda. Kolla. Så ni kan ju få se hans kläder. Mina klänningar har inte ens blivit skickade än. Så jag hoppas de hinner komma hit innan vi gifter oss. Men så här ser byxorna ut i alla fall. Mörkblå. Så här. Så här ser kavajen ut. Alltså det har redan kommit katthår på. Nej, alltså jag tror inte vi kommer bara se upp byxorna. Nej. För alltså de är lagom långa nu när du har liksom dratt upp dem och rätt. Jag ska vara här på magen och det känns jättekomt. Ja, du bara har byxorna där. Fast du får ha en annan korta bara. Ja. Men annars är det. Vi ser. Skola, sticka ju korten ut. Mm. Och sen klockan här också. Ja. Ja. Fint. Här är det. Ja. Det ser bra ut. Ja. Men det blir ju skitbra. Då har vi han. Bröllopspojken. Ja. Vänd dig om. Ja, det är skitbra. Stilig, ja. Ja. Mm. Jättefin. Mm. Jag har ett annat litet pyssel som jag också ska göra någon dag. Jag hade ju den här på mörhimpan. Och jag tog med mig den hem. För att jag tänkte att jag skulle använda den här slöjan. Den här kanske inte är så fin. Men jag har det här diademet. Så jag tänkte att jag ska klistra fast slöjan på det. Så kan jag ju typ ha det. Nu ska jag ju styla håret lite finare på bröllopet. Om jag ska ha det så här kanske. Eller om jag ska ha någon form av typ fläta som går bakåt. Men ha den här. Och sen då. Så om jag kan. Vi sätter den här först. Och sen. Lite provisoriskt. Så att jag kan ha det så. Om jag kanske ska ha det när jag gifter mig. Jag tycker ändå det är ganska fint. Eller om jag bara sparar det och har det när vi ska ta bröllopsfotorna. För att det kan bli väldigt fint i bild. För då kan man lite så här typ ha det lite för kameran så här. Så man
Ja, det kan bli fina bilder. Vi får se om jag har det på bröllopsdagen. Men jag tänkte att jag kan klistra fast den där på i alla fall. Som jag sagt så har jag ju beställt massa klänningar på Sellpy. Och alltså jag fattar inte riktigt alltid hur det funkar. För alltså några av de klänningarna som jag beställde stod det typ så att de inte ens hade fått in dem. Alltså att de skulle komma in ett visst datum. Men jag tycker det är så konstigt för alltså hur har de tagit bild på dem och lagt upp dem om de inte har dem. Alltså, eller använder de sig av gamla bilder för samma produkt, vilket är jättekonstigt för att de kan ju se olika ut. Ja, jag fattar inte riktigt det. Men i alla fall, det stod att vissa skulle så här inkomma senare. De hade inte kommit in än. Så att, ja, det preliminära datumet för när jag ska få ordern är några dagar innan vi ska gifta oss. Så det är väldigt så här tätt inpå. Alltså jag har inte så här någon specifik klänning som jag tänker att jag vill ha. Jag tycker det är väldigt fint med en långklänning. Så några sådana är där. Men jag känner att jag hade också typ velat ha någon kortare klänning som är lite så här flowy. Men jag köpte ändå 9 eller 10 vita klänningar. Så där borde ändå vara någon av dem borde liksom jag tycker om. Och någon av dem borde passa. Idag så har även Tilla varit och hämtat våra möbler. Hon kunde fixa det. Alltså det är verkligen skitsnällt. Alltså hon har fixat massa grejer. Bord och stolar. Och har kört och hämtat det idag. Och sen ska hon köra upp det till oss nästa vecka. Och sen så fixar hon vinet och bubbel och grejer. Så hon är verkligen storfixare och hjälper till skitmycket. Det är tur att vi har henne. En sak jag kom på är att jag tror fan inte vi har bestick till alla. Så jag tror jag ska fråga mina föräldrar om de kan ta med sig. Eller om vi kan låna bestick av dem. I och för sig det här kommer jag ta med mig imorgon kanske. Kul. Är det något mer som ska fixas egentligen? Typ inte. Jag kom på det att jag tror att jag ska göra en pastasallad och jag ska baka de här bullarna som vi bakar på midsommar också och bjuda på till maten. Alltså jag tror inte maten kommer ta slut. Vi ska köpa 2 stora smörgåstårtor. Men jag, alltså min värsta mardröm när vi liksom har folk över eller typ har en fest eller sånt här är att maten ska ta slut. Och att inte är mat till alla. Jag har hellre mycket mer mat än för lite. Och sen kanske att jag ska baka några småkakor. Vi ska ju ha... Alltså vi ska ha tårtan. Jag tror faktiskt det räcker. Kanske att jag bakar någonting. Alltså nu är typ så här cola kakor och typ schackrustor eller något sånt. Det är ändå kul att baka, så varför inte har man chansen så kan man ta den. Vi får se hur mycket tid jag har. Sen någon dag så behöver jag och Sebbe också ta båten och köpa öl och cider. Sen är det nog inte så jättemycket mer som vi ska fixa. Men jag måste bara få tag i fler tallrikar, fler assietter och köttglas. Men förhoppningsvis så kan jag åka på second hand på tisdag. Jag har lite dåligt med tid för att jag ska fixa mitt hår. Jag måste bleka håret och det ska jag göra måndag, tisdag jag tänkt. Så jag vet inte riktigt om jag kommer ha tid på tisdag. Men annars på tisdag så sa Sebbe att han kan ta bussen igen. Så jag får bilen så jag kan åka på PMU och Erikshjälpen. Så jag kan leta efter de här grejerna vi behöver. Alltså jag blev besviken idag när jag var på second hand och inte hittade mer. Men jag blev så nöjd med tallrikarna för att de var verkligen skitfina. Och Sebbe sa det också att han tyckte de var jättefina. Det var verkligen ett skitbra fynd. Men jag blev lite besviken för jag trodde att det skulle finnas mer. För annars brukar det vara, alltså tallrikar och sånt brukar det finnas i högar liksom. Det brukar bara så här ramla över en. Det brukar alltid finnas tallrikar och assietter. Här är kvällens snackstallrik. Vi har lite oliver, lite kex, lite smör, lite Pepsi Max. Vi kollar på en dokumentär. Vi ska snart sova. Men jag tänkte jag filmar
imorgon också. Så det får ni se nästa vlogg. Så vi ses i den. Hejdå!